Självsäkerheten är ett måste hos den moderna ishockeyspelaren. Den kan övas upp från mycket unga år med hjälp av exempelvis sådana här övningar. Det är viktigt att den styrketräning som genomförs är anpassad till kraftinsats som krävs i olika bollsporter. I bollsporter måste man hela tiden anpassa sig till en föränderlig omgivning. Det vill säga bollen och motståndarnas rörelser. Kraftinsatsen måste hela tiden anpassas efter spelets snabba skiften. Det räcker inte med att kunna starta en rörelse snabbt. Spelaren måste också kunna stoppa den och återstarta i en ny riktning så snabbt som möjligt. I bollspel måste man vara beredd på de mest oväntade situationer. Det går också att öva upp med hjälp av den här sortens övningar. Logik som ger dem en fysisk återhämtning för nästa avdelning i träningen. Spegelövningen här blir lite svårare då bollar kommer med i spelet. De ska skiftas mellan grabbarna samtidigt som de andra rörelserna ska härmas av kamraten. Att jonglera två stora bollar är också en bra övning för reaktionssnabbheten. Här gäller det att reagera blixtsnabbt för att på rätt sätt ta emot och passa vidare de olika bollarna. Det kräver stor koncentration. Bollens tyngd gör att grabben måste vara mycket snabb då han växlar greppet. En medicinboll och en fotboll gör jongleringen mycket avancerad. Det gäller att bestämma kraftinsatsen riktigt för att kasta bollarna på rätt sätt i luften. Nästan lika svårt är det att en bestämd bana studsa två olika bollar, är en fotboll och en basketboll. Det går att kombinera på många sätt. Vår spelare studsar en basketboll samtidigt som man dribblar en handboll i en bana. Det ökar koordinationsförmågan avsevärt och han hela tiden måste samordna rörelserna och styrkinsatsen i både händer och fötter. Stressen ökas med tre bollar och tre spelare. En bestämmer och de andra två reagerar efter hans rörelser. De olika styrkekvaliteter spelarna tillägnar sig ska nu samordnas, koordineras i en enda harmonisk enhet. Det är viktigt att öva rörelserna åt båda hållen så att spelarna blir lika duktiga på både den högra som den vänstra sidan. Övningar med vikter och tunga bollar måste kunna utföras under rörelse för att musklerna inte ska bli stela eller för stora för ishockeyspelaren. Övning under rörelse ger moment som innehåller acceleration, balans, negativa bromsande moment. Musklerna får en stor elasticitet. Det är bra övningar för en elithockeyspelare av internationell toppklass. Styrkan och uthålligheten går hand i hand i många övningar.
kalla det här för? Istället för tennisracket används vikter. Här översätts träningen till spel. Reaktionsförmågan måste vara så inövad att det blir rena reflexer under en stressig matchsituation.